Vi rapporterar. Mikaelas sko är smutsig. Vi är mitt ute i skogen. Inte en kotte syns i närheten. Det är helt blött och ensamt. Mikaela, berätta hur det känns. Jag känner mig rädd. Det är riktigt hemskt. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Vi har funnit en stig. Det är vår enda väg härifrån. Vi måste följa stigen. Tänk om stigen tar slut. Tänk om stigen tar slut, Mikaela. Vad gör vi då? Och jag har inget lypsyl med mig. Mm. Utan lypsyl känner jag mig naken. Exposed. Ensam. Rädd. Hur ska jag överleva? Vad tycker du, Mikaela? Det är en bra fråga. Vad ska vi göra? Krama träd. Närmsta träd.